Om den avlidna har fyllt i vita arkivet så är det till stor hjälp vid första mötet med begravningsbyrån som kan genomföras hos oss eller hemma hos de anhöriga. Vid mötet beslutas om det ska vara en religiös eller borgerlig begravning, musik, kista, minnesstund och mycket annat. Någon dag senare tar vi en ny kontakt och stämmer av alla val.